Så sist som vanligt i rapport, väderrapporten. Kurre Melin har ordet. Ja, dagens väderkarta den innehåller en hel del lågtryck. Och för oss som är bosatta i Sverige är det särskilt några som är intressanta. Man kan säga att de sträcker sig som ett pärlband ifrån Grönland och vidare åt sydost över Skandinavien ner till Svarta havet. Och de som ligger här över Sverige, de är ganska svaga. Men de utgör samtidigt gränsen mellan den mycket kalla luft som finns här över Ishavet och nordöstra Skandinavien. Här uppe i norra Sverige var det på middagen minus 31 grader. Och det är allmänt mellan 25 och 30 grader kallt i den här delen av kartan. Samtidigt är det betydligt mildare luft i den sydvästra delen. Bara någon minusgrad här i södra Sverige. Och det gäller också i Centraleuropa där det är ett ganska besvärligt väderläge med dis, några minusgrader, också underkylt regn. Troligen är det mycket halt väglag och svåra förhållanden i den här delen. Andra lågtryck ligger här nere i den sydvästra delen av Europa, ute över Atlanten. Här är för övrigt nordlig storm nu som ligger nära Kanarieöarna. Men det lågtryck som är av intresse speciellt för oss, det är det som nu ligger här vid Grönland. Det fördjupas för närvarande, rör sig till en början åt öster och senare åt sydost. Och det här nederbördsområdet, det kommer att beröra en del av Sverige under morgondagen. Och det skulle innebära att själva gränsen mellan den kalla luften i norr och den milda längre västerut, den småningom förskjuts nu lite grann åt öster. Och därmed blir det så småningom mildare i den här delen. Men det blir i stort sett muligt i hela Norrland imorgon. Det gäller också längre söderut i östra Svealand, men troligen här uppehåll. Här blir det alltså snöfall på de flesta håll, snöbyar också. De delar av Sverige som får största solchanserna, de ligger här norr om Vänern. Och sen längre söderut ökar molnigheten. Här kan det vara dimma eller dimmoln på många håll och allmänt molnigt i just södra Götaland. Temperaturerna blir i alla fall till en början mycket låga, framförallt då i den nordöstra delen av Sverige. Men sen kommer mildluften mer och mer in. Här blir det också mycket blåsigt. Vi räknar med sydvindar som når stormstyrka på Karlfjället. Men i övrigt blir det stort sett samma temperaturer som vi haft idag på middagen. Och vi vill varna för halt väglag i södra Götaland. Mycket halt på sina håll. Och med det så avslutar vi kvällens rapport. TV-nytts sena sammandrag här i tvåan kommer ikväll klockan 22:35. Vi tackar för oss och ses god afton.